Nee. Voorzichtig draag, Felicia. Ja, voorzichtig. So we are going to Ukabot, char Ukabot. Magboating kami ngayon kasi maganda yung araw at mainit. Teta na. Tawag sa Felicia, venta. Kan jag gå förbi här? Kan ni stå på den sidan? Ta dynan också. Det här, de här herrarna. Gissel. Ja, men jag ska visa honom. Felicia. Är det bra? Jag ser. Det är det. Ja, det är kul. Det finns alla. Ja, vad fint. Försiktigt.